Okay, si sa piftan har na do. Kostnadan at hyra and bill. Fast cost, eli kama fast kostnad plus mil kostnad. Da sa grafer visar hyran för tre bilar FGO H som ni ser här. F är röd, G är grön och H är orange. Vilken av bilarna har den största milkostnaden? Hur kan man se det? Man kan se det genom att titta på hur grafen beter sig. Om den beter sig väldigt, väldigt brant. Eller den ökar brantare än andra. Då är det den som har största milkostnaden. Så det måste vara det är G. Okej, så. Vilka bilar har lika stora fast kostnad? Det betyder att de börjar i samma punkt. Då är det bilar G och H. Vilka bilar har lika stora milkostnad? Det betyder är att de ökar på samma ökning, om man säger så. Till exempel den här, om jag gör det två steg där och det två steg där uppe. Och även den H, två steg där och två steg uppe också. Då har jag samma ökning då. Det betyder att det är F och H.